Hejsan! Och välkommen till ett nytt avsnitt av Barnen har TVn, så. En YouTube-show för dig att ha som avkoppling och låta ögonen vila på någonting annat än samma Greta Gris-avsnitt som du sett 7 miljarder gånger. Låt barnen se det i fred, så får du se någonting annat. Vill du se hela genomspelningen av Flower finns den i en spellista här på kanalen. Och det finns även väldigt mycket andra videos i den här serien, för den har hållit på ett tag nu. Jag tror det måste vara nästan ett år. Haja, gå och kika och se om du hittar någonting du tycker om. Christian Hedlund heter jag, varmt välkommen. Det är dags för Flower. Jag ber om ursäkt för förkylningen. Den släpper inte, sitter kvar i bihålorna, men den här serien tenderar att inte handla så mycket om pratet utan mer upplevelsen och spelet. Väldigt klart. Just det här hände sist, ja. Här fanns det ju faktiskt fler blommor. Eller? Den där tog jag. Den här tog jag. Åt andra hållet alltså. Eller? Nej, det var starten bara. Ja, det kändes inte som att jag flög så långt. Det här var en blomma faktiskt. Jag höll på att åka in i bygget, vad ska vi säga, så. Smyger runt här. Okej, intressant. Se om man kan vända. Åh, det är svårt att vända här. Titta vad vackert. Där har vi en. Oj, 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 jag åkte rakt. Oj, vad rädd jag blev. Jag var inte alls beredd på att det skulle smälla sådär när jag åkte in i. Jag trodde jag var säker alltså. Men... Och jag kan inte komma åt dem här. Jo då. Men försiktigt. Men om jag då har låst, eller om man säger fryst de här. Kan jag göra det med de här borta också? Eller var det bara så att det inte fanns blommor här att göra det? Jag undrar om jag ska leta mig in här. Där inne ser jag någonting faktiskt. Eller? Ser du där? Så. Tror jag fick den. Men inte mer än så, eller? Vänder. Och där är han också, va? Så att man ska nästan, du vet, ta sig in här och bara... Få bort det här mörkret. Jag tror inte jag kommer åt mer. Och här inne var det inte så mycket mer, eller hur? Eller? Nej. Nej, då åker jag framåt. Den här känslan är ju det skönaste. Att man bara glider fram så här. Oj, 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 oj. Jag vet inte var jag tar vägen någonstans. Svårt att se. Kanske ska jag göra någonting här uppe för att få den här att stängas av. Finns någonting här uppe?
Nej. Kommer jag in om jag går den här vägen då? Ora. Vägen. Så man gör så här. Jag såg en gäng vita blommor här inne. Och här flyger vi över och så ner här. Jag vill ha... Åh. Så den här blåa måste jag ha kring när jag åker in. Åh, jag vill inte ha en elstöt. Så. Jag har missat någon vacker blomma. Kändes som att jag missat någon här. Nej. Eller? Jo då. Så. Vad är det här uppe då? Inget. Här är en blomma däremot. Oj, oj, oj. Så här... pussligt som spelet är här. Åh, känns det inte som det har varit. Åh, titta. Men kanske att jag åkte hit lite för tidigt. Det gjorde jag inte. Fick inte åka tillbaka. Okej. Okay. Där uppe ser jag blommor. Vilken skjuts jag fick där. Upp på den här också då. Känns som att det här kan vara någonting. Kanske ska hit sen, för här var det inte mycket blommor. Nej. Följ blommorna. Åka ner under här. Vill ju lysa upp det här stället. Det ser så himla tråkigt ut. Okej, jag gör så här. Oj, aj, aj. Svårt att avgöra vad det är som ger stötar. Om det bara är den här röda. Nu då, kom igen. Ja då. Oj, såg du. Ja, det är ju ingen tvekan om vad jag ska göra i alla fall. Här har vi varit. Helt klart den dystraste som sagt nivån hittills. Men jag tror att det finns ett ganska starkt syfte bakom. Kommer att bli kontraster. Jag hoppas det i alla fall. Oh! Hello! Hur var? Hjälpte kanske inte så mycket som jag hade hoppats, men...
De här blommorna där, det var de. De också. Vi åker hit och kollar. Väldigt lite blommor här. Det var några i alla fall. Oj, oj, oj. Oj, oj. Aj, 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 aj. Jag är ledsen alltså. Tillbaka in hit. Ja, den ställer den där. Bra. Bra, bra, bra. Vad hände? That's it. Oj, det där var... Det var den tyngsta... Tyngsta... banan... hittills. Eller hur? Vet du, jag blev så himla... nyfiken. Jag tror jag tar en bana till. För jag vill veta vad som händer. Jag hoppas det känns okej. Okay. Flower har jag bara kört en bana i taget. Men den här gången känns som att... Nej. Måste ju lyftas upp utav det här. Nu så. Så ska det se ut. Kan ju inte sluta på not där allting är grått. Ska vara helt ärlig, den där sektionen med... Det gick så fort och jag fick stötar och åkte i den trånga gången. Jag blev lite åksjuk av den för att jag hade inte den kontrollen som jag haft tidigare i spelet. Så det var väldigt... Det var nästan lite påfrestande. Jag hoppas inte du upplevde samma sak. Nu känns det bra dock. Nej, det känns som att jag har två stycken kvar. Där är en. Där är två, okej. Okay. Och där är en till. Nu då? En till. Jag tror att en bakom mig också. Pedant. Så. Aj! Jo då! Oj! Nu du. I have the power! Thank you.
Bort med er. Nu snackar vi. Så det är svårt att inte älska Flower. Jag blir alldeles glad i själen alltså. Där måste bort. Bort. Där också. Nu är det. Ja, dit ska vi. Nu vill den inte åka dit jag vill, så. Vilken befriande känsla. Hoppas verkligen att du upplever samma sak. Ska ta oss an det där tornet. Vi måste städa upp lite här. Jag var bara tvungen att åka igenom gungorna. Titta.
måste vi färga rutschkanan också. Är det här gråa någonstans där? Aha! Såg du att det var någonting som åkte in i huset? Såg du det? Haha! Där är det något! Fick jag dem? Tror det. Kanske inte meningen att jag ska åka upp här. Kanske ska ner. Jag åker ner då. Jag kommer ingenstans. Och där då. Haha. Okej, då åker vi mot motorvägen här. Såg du att det var någonting till vänster där? Vi är tillbaka. Tar vi vänster här borta. Och de här måste vi ha också. Så. Åker vi runt. Finns något fint i, som jag tolkar i alla fall när jag ser det här, är att en stadsbild behöver inte betyda vara likhetstecken med fult. Förstår du vad jag menar? Oj, här var det grejer. Så kan man också göra. Ner här igen. Släpper lös allt det här bort. Så var jag. Den här byggnaden, vill inte den bli färgad vit, målad? Vad är det jag missar? Jag åker runt här och bara. Jag tror inte det är något jag missat. Och där nere, där har vi det. Så. Härligt.
känns som att vi håller på att vinna här. Oj. Vad är jag på väg? Vart ska jag? Var blåser det? Var är det från jag kom? Det måste det ha varit. Så. Det där var inte fult. Det var värt den extra resan. Oj! Jag tror att det där var alla banor. Nej, det är ett foto där. Det tar vi och tittar på nästa gång i så fall. Det kanske blir ett jättekort avsnitt, i så fall märker vi det. Och så gör jag någonting speciellt av det. Men tack så mycket för att du följde med mig i Flower den här gången. Och i Barnen har TV:n så. Som sagt, fler avsnitt finns på kanalen. Jag är bara jätteglad att du sköt viktigare saker framför dig en stund och spenderade lite tid med mig. Vill du göra det så är du varmt välkommen. Vill du göra det igen ska jag säga, så är du varmt välkommen. Tack så mycket. Ha en fortsatt fantastisk kväll. Hej då!